Välkomna till en ny gravid vecka för vecka. Idag så ska vi prata om gravid vecka 20 och det är den veckan som jag hittills har mått bäst i. Och inte nog med det så har jag även gått halva tiden, vilket känns helt sjukt. Jag är jätteglad att jag har kommit så här pass långt och att alltså halva tiden och den första delen är den som jag tycker hittills har varit väldigt tuff. Men nu så känner jag äntligen att jag börjar må bra och det är jag så glad över verkligen. Jag har främst inte haft några problem med foglossning alls den här veckan. Och jag tror att det kanske beror på att jag har tagit, alltså jag har ändrat lite i min vardag. Jag har gjort saker som ska vara bra för foglossningen. Exempelvis tagit korta promenader, men att man tar ganska korta steg. Hellre att man tar en 5 minuters promenad typ 3 gånger om dagen, att man tar en promenad som är så här 35-40 minuter. Och det har jag gjort och det är jag så himla tacksam över, för jag har ju Bell, så jag har ju henne liksom som måste ut, och därför så tar jag mig faktiskt ut och går promenader. Jag har även sovit med en kudde mellan bena, vilket man ska göra om man typ ligger liksom i fosterställning, om man säger så. Om man ligger på sidan så kan det vara bra, för att då avlastar man verkligen så här höfterna. Jag har även varit ganska noggrann med typ så här hur jag sitter, att jag inte sitter i kors med benen. Och ja, men jag har tänkt till lite och det har verkligen gjort att jag inte haft någon värk av foglossningen den här veckan, vilket har varit superskönt. Jag har inte mått illa, men jag har haft huvudvärk, och huvudvärken tror jag beror på min järnbrist. Men efter vecka 20 nu så ska jag börja med järntabletter, och då så hoppas jag verkligen att det blir bättre. För övrigt så tycker jag att magen har börjat växa. Det är liksom mer så här så att man, nu ser man verkligen tydligt att jag är gravid när jag har tajta kläder på mig. Och jag tycker att det är skönt någonstans också. För tidigare så har man känt sig lite så här småmullig, man har känt sig lite ful typ. Och nu är det mer så här så att folk ser verkligen att man är gravid. Och det är ganska skönt, för att ofta så upplever jag liksom att folk kollar lite extra. Och kanske är det också för att jag är ganska ung och därför så... så glor folk lite, men jag tycker ändå att det är skönt liksom, för att jag känner mig så stolt över att visa upp att man är gravid. Och nej, men det är en jättehärlig känsla tycker jag. Jag tänker att vi ska införa en grej här på Gravid vecka för vecka, och det är att jag ska läsa i min gravidapp vad som händer, alltså barnets utveckling varje vecka. Jag använder mig av en app som heter Preglife, och jag ska alltså läsa nu vad som händer med barnet vecka 20. Så vi kör helt enkelt. Det står: barnet är nu cirka 22 cm långt från huvud till fot och väger cirka 225 gram i början av veckan och cirka 280 gram vid veckans slut. Barnet växer snabbt. Utvecklingen av sinnesorganen hörsel, syn, känsel, smak och lukt kommer nu. Om det är flicka så finns det redan cirka 2 miljoner ägganlag i äggstockarna. På huden finns ett vitt fett som skyddar den känsliga huden mot påverkan av fostervattnet. En del barn har kvar en stor del av detta fettlager när de föds. Alltså det är så sjukt egentligen hur mycket som händer på en sån liten varelse. Alltså det är verkligen en person nu. Och att det är så mycket som liksom redan har utvecklats. Den större utvecklingen tycker jag händer liksom under de typ första 15 veckorna. För då är det såna här stora grejer som händer. Och nu så är det såna här grejer. Alltså det är helt sjukt. Men tänk er liksom att jag har ju då en flicka. Och att hon har redan... alltså, att hennes äggstockar liksom börjar utvecklas. Det tycker jag är jättesjukt. Men ja, jag tycker det är väldigt häftigt att läsa. För sen så finns det även en flik för mig. Och sen finns det en flik för Kasper. Jag kan faktiskt visa er hur det ser ut. Så att ni har lite koll på läget. Men här uppe så kan man läsa om barnet. Här kan man läsa om mig. Och sen så här kan man läsa om Kasper. Och på Kasper kanske ni tänker, vad fan står det där? Och jo, på Kasper så brukar det då stå typ såhär, tips, tänk på att ta ut henne på promenad den här veckan, eller nu kanske hon har börjat få lite ont i ryggen, det kan vara viktigt med en massage, alltså tänk på kosten, alltså sådana grejer. Det är mer såhär typ tankar och tips, eftersom att man får inte glömma bort att killen faktiskt också går igenom en stor del. Även om det är jag som bär på barnet så har ju han minst lika mycket tankar som jag har. Och jag tycker faktiskt att det är bra. Så vi brukar alltid ta liksom
Den dagen vi går in i ny vecka, vilket är på fredagar, så sätter vi oss alltid och läser tillsammans i den här appen. Då läser vi först barnet, sen mig och sen Kasper. För då kan vi liksom så här prata igenom typ, ja men så här och så här känner vi med det, och gud vad häftigt att det här har hänt. Och ofta så står det väldigt kloka grejer på Kaspers sida. Där står det typ så här: har ni börjat fundera någonting på smärtstillande inför förlossningen? Alltså sådana grejer som ger så här: oj, vi har inte ens tänkt på det. Sen finns det även i den här appen en checklista, vilket jag tycker är hur bra som helst. För där så kan du då, jag vill bara säga att det här är inte sponsrat av dem, jag vill bara rekommendera den för er som är gravida eller planerar att bli gravida eller någonting. Den är verkligen hur bra som helst. Men där, kan, där står det liksom så här saker som du ska ha checkat av, typ en gravidförsäkring, du ska ha barnvagn, bra grejer att ha i din BB-väska. Det står alltså grejer till din amning, alltså det finns allting. Och den checklistan liksom fylls på med procent efter att du har checkat av, alltså vad du har gjort på checklistan. Så att när du är framme i typ slutet av graviditeten, så ska du då ha gjort 100% av den här checklistan. Då är det dock bara alltså rekommendationer. Men det är saker som vi i alla fall tycker är jättebra att följa. Vi har dock inte fyllt många procent av den här 100-procentaren, men vi kanske borde ha fyllt 50 i alla fall, i tanke på att vi är halva graviditeten. Vi kanske har fyllt 15-20%, och det är typ så här gravidförsäkringen och barnmorskebesöken och så vidare. Och man kan ju lägga in sina barnmorskebesök där, så får du sedan en påminnelse om att du ska dit och sådär. Men ja, det är någonting i alla fall som jag tänkte berätta för er. Vi läser på den, och sen så har även Libro en egen så här gravidvecka för vecka, där man kan läsa också barnets utveckling. Och det brukar skilja sig lite mellan dem. Dels så brukar det skilja sig lite om hur vikten brukar vara, men sen så skiljer det sig även lite så här. Man kan få veta olika detaljer på de olika sidorna, så det tycker jag är jättekul. Någonting som också är nytt med min gravidvecka för vecka-serie, det är att jag kommer nu varannan vecka att ha en sponsor som är med och sponsrar med någonting. Antingen om det är till mig eller om det är till bebisen, men det kommer vara relaterat till graviditet och bebisen. Och jag hoppas verkligen att ni är lika taggade på det som jag. Dels för att superkul att liksom jag får ut någonting av den här gravidvecka för vecka mer. Och jag vill inte så här få ut någonting av det, för jag hade gjort den ändå. Men det är jättekul också att jag kan visa upp någonting för er, för att det är inte varje vecka som jag kanske kommer ha så himla mycket att berätta om, för många veckor kanske ser likadana ut. Och då kan jag exempelvis visa lite produkter och tipsa er och lite sådär. Och det som jag hade tänkt prata om den här veckan, för idag har vi vår första sponsor som är Stellaris, tror jag att man säger. Men hur som helst, jag har fått ett problem från och med nu. Och det är att jag har så himla svårt att hitta gravidkläder. Det finns alltså ganska så mellanstora utbud. Jag bor i Västerås, här finns det en butik, och det är H&M som har. Och det finns dåligt med storlekar, det finns inte mycket att välja mellan, och kanske inte jättemycket som passar i min smak och min ålder, om man säger så. Jag är ju en tjej som älskar mode, och det är ju därför som jag har blivit influencer, för att jag skrev mycket om mode. Nu handlar det mer om livsstil då, men alltså jag brinner mycket för mode, jag gillar kläder och sådär. Så för mig så har det varit ganska så jobbigt, alltså det har varit en ångest att gå och ställa sig i garderob på morgonen och inte hitta någonting att ha på sig, för att jag tycker inte att det sitter lika snyggt på kroppen. Och då har det liksom blivit så här, alltså det finns ingenting här, vad ska jag göra? Och det är inte skönt med vanliga byxor exempelvis. Och topparna sitter inte lika bra, för det är liksom, allting är ju inte skuret för att man ska ha en mage liksom. Så jag tycker att det har varit ett ganska känsligt ämne. Alltså det är liksom, det är en liten grej, absolut. Men man vill ju inte sluta känna sig fin för att man blir gravid. Det är snarare tvärtom. Man vill ju känna sig finare än någonsin när man är gravid liksom. Så då har de varit jättegulliga och skickat hem lite gravidkläder till mig. Jag tänker att vi ska visa upp lite kläder. Här har vi då det paketet. Jag var med och bestämde vad jag skulle få för grejer. Och det tycker jag är väldigt viktigt, för att jag är lite petig med vad jag vill ha och inte. Men jag tycker det ska bli jättekul. Gud vad grejer. Vi får ju börja någonstans. Någonting som jag vill säga är att jag tycker att det börjar bli så himla skönt att ha strumpbyxor och klänning, eller strumpbyxor och kjol och så vidare. Och det är för att det liksom inte är någonting som sitter åt. Jag tycker även att det sitter skitsnyggt när man är gravid och har klänning. Så därför så tror jag till och med att vi börjar med en klänning. Ja, det gör vi. Så här ser då första klänningen ut.
Den har spets här uppe, en dragkedja där bak. Och så är det bara en svart tight. Den här tänker jag man kan ha kanske vid lite så här festligare tillfälle. Den här var sjukt snygg. Den här kommer jag nog att använda lite mera på så här, kanske inte som vardagsklänning, men typ på något så här uppklätt tillfälle. Sen har jag fått, alltså såna här byxor tycker jag är så sjukt snygga. Såna här har jag jättemycket när jag inte är gravid. Eller jag började med det förra året då. Och det är typ som läderbyxor eller skinnbyxor eller vad man säger. Och de här var liksom så att det bara var det fram. Bak var det mer vanligt tyg. Och sen så då sån här som går upp över magen. Väldigt, väldigt, väldigt stretchigt. Vilket jag tycker är så jäkla skönt. Då har man verkligen så här att växa i sen när magen blir större. Jag tyckte de var skitsnygga. Tänk er bara typ bara en vanlig så här blus till det här. Jättesnyggt verkligen. Näst på tur har vi en tight lång kjol. Den ser kanske jättelång ut. Men grejen är så här. Vänta, jag hade en summa där fram. Gud vad snyggt. Det var typ som, eller alltså summa. Det var typ som väck. Den var jättesnygg. Allting ser ju så himla långt ut. Men grejen är att man måste tänka att man ska ju ha det över magen också. Så att den är ju inte så här så att den går ner till knäna direkt. Utan den är ju i vanlig längd typ. Ska vi se. Sen har vi, åh gud vad härligt. Eller två pack av strumpbyxor. Alltså jag går så mycket i klänningar nu så att det här kommer bli hur bra som helst. Jag har köpt på H&M också så här gravid tights eller strumpbyxor. Men det här var ett helt annat material. Det här är liksom sånt här, jag vet inte om hur man ska förklara. Men det är stretchigt och det är lite tjockare. Det är inte sånt här som blir genomskinligt utan det är verkligen strumpbyxor. Alltså sånt som man hade när man var liten. Såna, och det är bra nu när det är lite kallt ute också. För det värmer ju faktiskt lite. Vi går vidare. Jag kollar typ först för mig själv vad det är jag har fått och sen så visar jag. Men det här ser ut att vara typ ett par slacks eller någonting sånt. Så här ser de ut. Jag tyckte de var skitsnygga. Såna här byxor går jag ju jättemycket i och har inte kunnat gått i nu på några veckor på grund av gravidmagen då. Så det här var verkligen efterlängtat. Skitsnyggt tyg också. Jag vet inte hur mycket ni ser. Men ja, de här kommer jag gå mycket i. Gud vad kul med lite så här snygga kläder. Alltså som man kan vara lite uppklädd i. För det är mycket, det blir ju mycket att man går bara i typ mjukiskläder. Sen här har vi igen ett tvåpack. Ja, men det här är bara vanliga gravid tights. Typ sådana som jag har på mig nu. Också så här jätteskönt material. Gud vad jag gillar att det är mycket byxor. För att jag har ju problem med byxor. Så att det här blir hur bra som helst. Som ni ser så är det typ bara svarta grejer. Förutom det ska vi se nu då. Jag gillar verkligen att ha svart. För att har jag svart på mig så är det så himla enkelt att matcha någonting till. Jag går mycket i enkla färger. Och jag tycker typ att det är det klären. Här har vi en gravidkjol. Åh gud vad skön den såg ut. Den här kanske inte gör sin rättvisa nu när jag visar upp den som den är. Men tänk er nu, ett par svarta strumpbyxor. En svart, tight, långärmad som sitter liksom som man ser magen. Och sen så har man den här. Och då har man självklart långärmaden över det här. Jag gillade ändå det här tyget faktiskt. Den ser väldigt så här vardaglig och mysig ut. Så det här tror jag verkligen kan bli, det här kan bli en hit. Vi har två grejer kvar. Och jag kommer inte ihåg vad det är för någonting. Men det blir spännande att se. Hittills är jag verkligen supernöjd. Alltså det ska bli så kul att få prova allt det här. Och bara komma i allting och se hur det sitter på. Ska vi se. Och ett par byxor till. Och här har vi, men gud, kolla det är typ, de är lite vidare men ändå tajta ner till. Och sen så har de en sån här fin som går upp så här. Nu ser inte ni jättebra kanske. Jag visar framifrån istället. Det ser ut som ett par yoga pants. Fast de är lite tajtare ner till. Jätteskönt material på alla de här kläderna måste jag säga. Jag är verkligen imponerad.
Jag säger det nu, att om ni är gravida eller ammar eller bara vill ha hur sköna kläder som helst, så klicka er in i infoboxen. För jag länkar till alla plagg och då döper jag dem typ till yogabyxa, klänning och så vidare. Och så kan ni klicka er in direkt till plaggen, eller om ni högst upp klickar er in till där jag har skrivit Stellaris, och då kommer ni in till deras hemsida. Så där kan ni göra om det är så att ni är sugna på att ta en närmare titt. Där kan ni även se priser och vad det finns för storlekar och sådär. Jag kan säga rent spontant nu att jag tog small i allting. Jag har i vanliga fall XS. Och även om gravidkläder liksom är anpassade för att man ska vara större, så har jag upplevt att jag har blivit större om låren. Och jag har blivit lite större om armarna och så vidare. Höfterna och så. Så att jag brukar ta small nu när jag köper gravidkläder. Bara för att jag ska kunna ha dem hela graviditeten. För jag blir ju bara större och större. Och för att jag tycker att det sitter snyggare. För att är det XS så sitter det så himla kompakt. Och jag lovar det sitter ändå tajt liksom. Men det beror helt på vad man har för storlekar. Men de är jättebra. Och det är bara skriva till dem ifall ni behöver lite så här guidning och hjälp och så. Och här har vi då 2 pack med långärmad. Så snyggt. Och också i svart. Det jag gillar med gravidlångärmade, det är att de är så här i sidorna. Det här är alltså här jag visar nu. Så att det lägger sig så himla fint på magen. Och det blir även en jättefin detalj. Alltså tänk er, de här plaggen som jag visat för er nu. Så har jag liksom fått 2 pack av mycket. Så jag känner att min garderob kommer bli komplett nu. Alltså det känns så bra. Och det känns så kul faktiskt nu att styla ihop lite outfits. Och typ blanda det här med sånt som jag har sen innan. Och typ matcha ihop grejer. Alltså det kommer bli så kul att klä på sig och hitta outfits. Alltså jättetaggad verkligen. Så stort tack till er. Alltså jag är superglad. Tack snälla för alla kläder. De kommer verkligen komma till användning. Jag är jättetaggad verkligen. Och det ska bli kul att prova allting på och se hur det sitter. Kanske att det är så att ni får se hur det sitter på i någon vlogg eller någonting. Men nu har vi kommit fram till det som jag tror att ni alla har väntat på. Och det är att jag ska visa hur magen ser ut i den här veckan. Jag tänker att jag vrider upp er lite. Nu kanske ni får en jättetaskig vinkel. Men här har vi då magen. Så här ser magen ut nu. Jag tycker att den börjar bli stor alltså. Det känns verkligen, för när man kollar ner så här så ser man typ inte på benen förrän typ här. Så ja, den är väldigt mysig tycker jag. Jag älskar verkligen att gå runt och vara gravid. Jag tycker det är jättemysigt. Så den börjar bli större och större. Jag upplever att den är större på kvällarna än vad den är på dagen. Så det är som att den typ sväller på kvällen. Och på morgonen så är den lite så här. Då är den lite tajtare liksom. Men så här ser den ut. I vecka 20. Jag tänker att jag vrider upp er lite. Nu kanske ni får en jättetaskig vinkel. Men här har vi då magen. Så här ser magen ut nu. Jag tycker att den börjar bli stor alltså. Det känns verkligen, för när man kollar ner så här så ser man typ inte på benen förrän typ här. Så ja, den är väldigt mysig tycker jag. Jag älskar verkligen att gå runt och vara gravid. Jag tycker det är jättemysigt. Så den börjar bli större och större. Jag upplever att den är större på kvällarna än vad den är på dagen. Så det är som att den typ sväller på kvällen och på morgonen så är den lite så här. Då är den lite tajtare liksom. Men så här ser den ut. I vecka 20. Jag tänker att jag kommer visa magen varje vecka för er. Så att ni kan liksom se. Alltså långsiktigt kommer man ju se en mycket tydligare skillnad. Än vecka till vecka liksom. Men jag tänker att det kan vara kul att se. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här gravidveckan. Vi ses nästa vecka. Ha det så bra nu. Puss och kram.